Vilken matematisk modell eller formel kan beskriva nedanstående? Vilka begränsningar har modellen? Så Snödjupet ökar med två centimeter per timme. Så om vi har i eller med kx är därmed m. Då har vi... m har vi inte just nu. Enligt i den här uppgiften så har vi snödjupet med avseende på tiden så har vi två t. Begränsningen på den här är att den här gäller bara om vi har m som är noll. Alltså det finns ingen snö från början. Och sen, och det, är, det är ju konstant två centimeter. Men det är ju inte det i verkligheten. Ibland mer snö som faller i eh, en timme eller ibland mindre. Så ja, det är där som är begränsningar.